den har kvalat en gång i alla fall. Och vad innebär det? Det betyder ju att om du inte har startat på över ett år, du måste göra kvalopp för att kunna anmäla till start. Och du kan köra i ett bra tempo, men det behövs inte gå jättefort. Men däremot har du ju fått nästan ett lopp i kroppen, kan man kalla det. Namngiven garanterat efter en av de där riktigt härliga fotbollsspelarna. Vid sidan av planen var det väl stökigt, men Paul Gascoigne, Gazza, han kunde väl också kanske vila sig i form och ändå showa på matcherna, gör han? Ja, en färgklick både på utanför banan. Och Gazza Beare har varit en färgklick under hela tävlingsdagen idag. Han levt sig igenom uppvärmningen och verkar på ett väldigt glatt humör. Verkar väldigt löpsugen inför dagens uppgift. Borta från tävlingsbanan i 16 månader. Det är väl tveksamt hur, vad vi kan förvänta oss av honom och hur Björn Goop, hur offensivt han kommer att köra. 7 Ivory di Quattro med Glenn Strömberg som delägare som har gjort det så bra. Kommer från en rent överlägsen seger på Solvalla och har sett enbart fin ut inför dagens lopp. Stallkamrater, 2 springback. 20 meters försprång tillsammans med belgaren Dwight Peters. Ja, det är ett kul lopp där på förhand. Göran är lite inne på det här. Hur Björn Goop väljer att köra loppet. Han har ju den här som är mycket spelande. Ja, så är det ju. Men det beror väl kanske på vem som kommer att ställa en fråga. Och han vet ju ändå att hästen inte startar på så länge. Så man vill ju inte köra honom för trött för tidigt. Det kan ju saknas lite grann ändå. Han vill nog ge honom en behaglig upplevelse när han varit borta så länge också. När det gäller kusken och tränaren som du berörde innan pausen, det är ju Heisman. Ja. Hans körstil. Ja, men om han har hästkrafter så då kommer han att använda dem i tid. Han gillar inte att smyga ner, utan då kommer han att märka sig loppet. Start, dagens dubbel 1-3-86-7 och värdet är jättehögt på 1-3-86. Har blivit den andra boten, längst vänster tillsammans med Robert Berg. Får ju en kanonstart och inledningen för 12 Elite BR. Ivory di Quattro framme som fjärde femte. Längst fram med Gazza Beare leder för 2 springback. Här kommer 7 Ivory di Quattro dundrande för Robert Berg. Just nu som tredje, strax framme som andra. Och det frågan gäller för, hur gör Björn Goop? Han måste släppa nu. Du ser vilken fart Robert Berg kommer med. Och det är Jobbe, det finns Jobbe att stretcha till gåsen. Jag har haft en fight före V86-spelet började i dag med lopp och utdragen körning mitt i loppet. Nu vet Robert Berg som har tagit över kommandot och öppnat sina första 500 meter efter kilometer tiden 1.16,5. Men jag hiskar den som heter i andra spår med 6 Celsius Evo och även här körspelet framåtvikt, Micke. Ja, han ser ut som en indian och bara kör. Stilen är lite annorlunda på hästen, men det bryr sig inte dig om. Det man brukar säga över trevar, det är att man brukar inte vilja lägga på speeder, ja. Men här gasas det. Sannoliken, och frågan är om jag ska ni kommer så mycket längre att det måste vara som är etta i andra spår. Första 1000 efter kilometertiden är 15 mellan tilltagen på 7 Ivory di Quattro, så de har kommando 2 varv till mål. Bakom comebackar är Gazza Beare. Först i andra spår, 6 Celsius Evo i andra ytter, 9 Panamera, 3 ytter för 10-25 explosiv. 3 på innen, 2 springback, 4 innen, 3 cold cash. Och efter den här fartfyllda inledningen så bedarrar tempot betänkligt. Hur läser du loppet nu, Micke? Ja, det är Robert Berg som har vunnit halva loppet nu. Han har bra koll på det här nu, tycker jag. Det är klart att hästarna som går långt bak, nummer 9, Panamera, 10-25 explosiv, sitter ju bra till. Men Robert Berg drar på. Han vill hålla den här farten. Ingen tvingar honom. Adrian Kodin har bytt ut 50 inne på positionen som 4 i andra spår med 4 Trifilos Face och 7 Ivory di Quattro. Genom kurvan med 6 Celsius Evo utvändigt och Erik på ledaren, nummer 1 Gazza Beare. Med den här löpningen, Jennifer, vad kan vi förvänta oss av Gazza Beare? Ja, men han får ju ett jättefint lopp i alla fall, så saknas inte för mycket lopp, då kommer han ju vara med i slutstriden. 7 Ivory di Quattro öppnat sina första 2000 meter efter kilometertiden. 1.15 är på väg
laddad stil. Snett ut 6-1 Ciocebo, 9 Panamera, Antian Carr som tvåa i andra spår. Tredje ytter för 10-21 Explosiv, fjärde ytter för 4 Trifeus Face. Där bakom även 8 Digilor och 11 Gizmo de Tredje. De börjar röra på sig i tredje spår, bland annat 10-21 Explosiv som blockar ut 9 Panamera och 6 Celsius Evo. Tappar rytmen och farten och på väg att runda som 9 Panamera. Ett Casavier, alltjämt klistrad i vilken lopp för 2 Sprintback. På väg in i slutkurvan, 7 Ivory Quattro, klistrad i ett Casavier. Vad har du för känsla, Micke? Jag tror att Robert Berg hinner undan. Jag tycker det ser jättefint ut där framme. Det är klart att Björn Goop aldrig kul att ha i nacken sådär. Men ändå, han har mer häst att åka med Robert Berg. Försök från 8, Digger Lord som framme som tredje, fjärde. Först ut i slutkurvan kommer 7, Ivory Quattro. Ut i andra spår, hon gör mot med ett Casavier. Då sticker han undan 7, Ivory Quattro tillsammans med Robert Berg. Han skakar av sig ett Casavier. Och gissa vilken känsla, vilken stund för delägare Glenn Strömberg. Hans Ivory Quattro bara bäst tillsammans med Robert Berg. Han sprang 2800 meter i rätt rekorderlig fart och sen spurta. Ja, det är starka papper. Robert Berg visste ju exakt vad han hade att åka med. Han sa innan att det här var en riktigt fin chans. Och han körde resolut till ledningen, svarade frågan som kom från vägarhiskarna och sen körde han bara undan. Det är bra uppfattning av hästen tycker jag. Att spurta från ledningen, det är inte alla hästar som vill det. Utan man vill gärna ha rygg att gå i, så vrider man ut och så spurtar de. Men han drog hårt och sen så lade han ner växeln till. Det var ju tre varv det handlade om också. Ja.